Halmstad löser den ganska svåra situationen. Olsson kliver upp tidigt och Kujtim Bala är blixtrande snabb! Och det är 1-0 för Halmstad. Och där visar han vilket oerhörd snabbhet han besitter, Kujtim Bala. Och det där var väl Balas första allsvenska mål någonsin. Där är ju Marcus Olsson är väldigt bra. Och sen fullständigt exploderar Kujtim Bala i precis rätt sekund. Och han är kall i avslutningen också. Det är en gammal anfallare det där. Eller gammal och gammal. Killen är bara 20 år. Men i ungdomsåren så var han en fruktad målskytt. Och Kujtim Bala har gjort sitt första allsvenska fotbollsmål. Och då ser Pep låter tro i så det är glad.